För att mysade med det blev förlust i kvartsfinalen mot brassarna. Men ni var där och nosade ändå. Ja, det var vi. Vi gav dem en rejäl jävla fight om det. Helt klart, de hade inte räknat med det motståndet de fick. Jag tror de det närmaste var lite chockade över vad vi kunde prestera. Så att jag är fruktansvärt stolt över det här laget. En enorm ära att få vara kapten för de här grabbarna som aldrig någonsin ger sig. Ja, till slut så är det deras tunga offensiv, deras mängd träning, deras proffsliv som avgör matchen. Men vi står upp fantastiskt bra. Vad var det för tankar som gick genom skallen när slutsignalen gick och det var lite, ni höll om varandra lite sådär? Nej, men det är väl klart, det är aldrig kul att förlora och man vill egentligen vara därifrån och sådär. Så, men samtidigt tacksam av all publik som var här och alla som hejar på oss och håller på oss både på här på plats och genom liksom nätet och livesändningarna och allting. Så att det är mycket och samtidigt en stor stolthet över det gäng vi faktiskt har och hur länge vi har varit i världstoppen. Det är liksom att nå en kvartsfinal på ett VM är långt ifrån fyskam. Hur har det varit att spela hemma-VM här i Malmö? Helt underbart. Den här publiken, så mycket folk, stödet och just känslan att det är i Malmö, i mitt älskade Malmö, såklart, så är det jättefint. Tack så mycket för att ni... Tack själv.